Detta är en blogg. Men jag vet inte vilken som är. Den är sån artistisk. Så jag lägger bara upp den här för skojs skull. Okej, för skojs skull. Som visar för en. Men ja, han pratar mer om vad han gör på jobbet och han är på jobbet och det och vad han har gjort idag och det som pratar han om just det. Det är sånt han pratar om. Men det är inte jag. Jag kollar på detta här. Ja. Så vi ska bara lägga ut den här för skojskull och ha lite kul. Jag vill gärna att många av miljonerna eller 5000 kollar på den. Och ni kan gärna ha dem på Facebook. Ni behöver bara skriva på Facebook Kristoffer82@hotmail.com. Eller så kan jag adda mig på min MSN Joakim.jag46@hotmail.com. Så är det bara att adda. Ja. Det är så. Ni kan också adda på min YouTube. Miss Kissy heter jag. Och så att man får rätt. Ja, det vet alla. Så. Ja. Facebook. Kristoffer82@hotmail.com. Så det var det då. Ja. Ja, där ni. Så många av 1000 snälla kan ni. Jag vill att många ska se mina video. De som har lagt ut. De är bra. Tycker jag. Det är någon på 58 nu. Kolla nu. Ja, det var ett adda. Adda ni då. Hej då.